god kväll. Finansministern överlämnade idag sin budgetproposition till riksdagen efter den sedvanliga promenaden från Finansdepartementet. Regeringen fick omedelbart kritik för uteblivna skattesänkningar, brustna vallöften och nedbantad klimatpolitik. Det känns väldigt bra. Framförallt känns det bra att den gör skillnad för Sverige och att den har majoritet i Sveriges riksdag. Den blåa luntan med gulblå band innehåller ett reformutrymme på 40 miljarder. Bland annat sänkt bränsleskatt, pengar till kommuner och regioner, A-kassan, försvaret, elstöd, vården, brottsförebyggande åtgärder, polisen och så ett jobbskatteavdrag för pensionärer. Pengar till satsningarna ska dras in på bland annat minskat bistånd, slopad elbilsbonus och färre kvotflyktingar. Och medan finansministern gjorde den sedvanliga budgetpromenaden till riksdagen... Vi gör väldigt mycket av det som jag lovat väljarna i den här budgeten. Och jag känner mig både glad och stolt över att få lägga fram den. Så samlades kritikerna både utanför och inne i kammarfoajén. Det är ju uppenbart att det inte bara är Miljödepartementet den här regeringen lägger ner, utan det är varje form av fungerande miljö- och klimatpolitik. Det är ju en ren nedskärningsbudget som Sverigedemokraterna och regeringen presenterar, som kommer innebära att människor måste sägas upp ute i kommuner och regioner och välfärden försvagas. Det är verkligen tyvärr en väldigt lång lista av löftesbrott, inte minst för de svenska landsbygdsborna. Utanför riksdagen fick budgeten vissa direkta effekter. Elbilsbonusen som försvinner imorgon fick en som tvekat att ta ett snabbt beslut för att inte missa 50 000. Jag tänkte försöka beställa en bil. Det blir lite stressigt. Man gör ju sina kalkyler och det är ju mycket pengar det handlar om. Så att det är ju högst väsentligt att det finns planerbarhet, vilket man nu rycker mattan för. Vallöftet om sänkt skatt för alla pensionärer infriades inte idag, och på fikastunden i kyrkan i Luleå väckte det viss irritation. Ja, alltså, jag skulle vilja svära, men jag gör inte det, för det är ändå kyrkans lokaler. För det, jag tycker det är ett lurendrejeri på hög nivå. De allra största satsningarna i regeringens höstbudget är sänkt bensin- och dieselskatt, ökade anslag till kommuner och regioner, en oförändrad nivå på A-kassan och upprustning av försvaret. Och de största besparingarna, det rör biståndet och klimatbonusen för bilar. Huruvida det här är rätt prioriteringar råder det delade meningar om. Och här för att debattera budgeten har vi finansminister Elisabeth Svantesson och Mikael Damberg, ekonomisk-politisk talesperson för Socialdemokraterna. Ja, tack Ulrika. Och jag börjar med att fråga dig, Elisabeth Svantesson. Du har ju pratat mycket om att det här är en återhållsam budget. Men vad i den här listan är den viktigaste satsningen för att få Sverige i rätt riktning? Ja, det är helheten. Därför att vi befinner oss i ett väldigt tufft ekonomiskt läge. Då ska vi både ta ansvar för att inflationen inte ska bli högre. Det är väldigt, väldigt viktigt. Det är det sämsta som kan hända för svenska hushåll och företag. Samtidigt som vi ska prioritera de stora samhällsproblemen. Och vi ser här, det är pengar till försvaret. Vi stöttar hushåll och företag med sänkta drivmedelspriser. Och vi gör många andra saker för att faktiskt, precis det som jag har sagt, vi gör saker för att stötta hushåll och för att underlätta för välfärden. Så om jag hörde rätt så valde du pengar till försvaret och du valde att stötta hushållen med sänkta drivmedelspriser. Och välfärden. Från listan där. Och välfärden. Men vi behåller ju också den här A-kassanivån som har gällt under pandemin. Så alla fyra är viktigast? Ja, men flera av de här sakerna är ju viktigast. Mm. Det som vi satsar mest på är det som vi också kommer överens om att vi ska göra tillsammans som är viktigt. Och vad säger du, Mikael Damberg, om den här prioriteringen? Nej, men det är väl tydligt att det är många löftesvek i den här budgeten. Många som läser den här budgeten känner ju inte igen sig från de löften som gavs av Moderaterna, Sverigedemokraterna och de högkonservativa partierna i valet. Det tydligaste där är väl på drivmedelssidan där väldigt få väljare som jag har träffat trodde att det skulle bli 14 öre på sänkt bensinskatt. Men också nu från kommunsektorn, skolan och sjukvården som befarar att det här beskedet från regeringen kommer leda till uppsägningar, besparingar och eventuellt skattehöjningar lokalt därför att man inte har tillräckligt med pengar att hantera välfärdens kärna i en lågkonjunktur. Så det är klart att det var en del beska besked då. Och om vi stannar i drivmedelspriserna, många ser det här som ett svek.
Vi gör ju två saker. Det första vi gör nu redan efter 3 veckor att ge besked om en krona skattesänkning. Och nästa år, alltså 1 januari 2024, så sänker vi den extrema reduktionsplikt som Sverige har, som Mikael Damberg har varit ansvarig för att få ner priserna. Jag förstår att många skulle vilja göra det snabbare, men det är möjligt att göra till då året efter. Måste man uppfylla alla vallöften direkt? Nej, men det här var ju ett vallöfte som var otroligt tydligt. Sverigedemokraterna talar om 10 kronor vid pump, man talar om 6,50 på bensinen och så blir det 14 öre vid årsskiftet. Man kan inte bara tala om skattesänkningen om man dessutom räknar upp skatten vid årsskiftet. Så det är klart att nettoeffekten är ju det som de som tankar bilen uppfattar. Så jag förstår att många människor känner att de blev blåsta av det här beskedet. Men jag tycker välfärdsfinansieringen är lika viktig, tycker jag. Att vi faktiskt klarar sjukvården och äldreomsorgen i skolan. Därför att personalen här, de går på knäna och sliter redan idag. Och nu väntar nya tuffa tider. Jag håller helt med Mikael Damberg att välfärden är prioriterad. Så vi lägger 6 miljarder som ni nämnde här på generella statsbidrag, men också 6 miljarder i andra stöd som riktade. Det handlar ju om att korta köer, det handlar om att förbättra skolan, men också det generella för att hålla uppe sysselsättning. Det är ju det vi gör och det är väldigt viktigt. Men det är också viktigt att ta ansvar i en ekonomiskt tuff situation. Det här har vi aldrig på många år varit med om. Mikael Damberg och jag har inte varit i politiken när vi har haft en hög inflation och en lågkonjunktur. Och då är det väldigt viktigt att vi inte driver på inflationen, att vi håller tillbaka och gör det som är riktigt viktigt. Och det är det vi gör i den här budgeten. Och hade det drivit på att ge ännu mer till kommuner och regioner? Ja, man måste vara försiktig. Det handlar ju om att ha en återhållsam budget. Och då får man göra avvägningar. Vi stöttar hushåll, vi stöttar välfärdens sektorer ordentligt. Det kan komma att behövas mer, det har jag också sagt hela dagen. Om krisen blir djupare, om det blir värre, då har vi handlingsutrymme under nästa år. Och skulle ni ha gett mer då? Vi kommer att ge mer till välfärdens kärna. Skolan, sjukvården, äldreomsorgen, personalen där är redan hårt pressade. Och det här är verksamheter som inte klarar av de här prisökningarna. Men det handlar om prioriteringar. I den här budgeten så finns det också en skattesänkning för de välbeställda. Elisabeth och jag kommer att få en skattesänkning på ungefär nästan 1000 kronor i månaden. 10 000 kronor nästa år. Det är inte rätt prioritering i det här läget att ge välbeställda en så stor skattesänkning när man inte har råd att kompensera skolan. Mikael Damberg syftar här på att skiktgränsen räknas upp. Ni räknade ju också upp den. Det är en årlig uppräkning. Ja, förra året när inflationen var... är låg är det ju inget konstigt. Men nu säger Elisabeth Svantesson att arbetsmarknadens parter ska hålla igen. Kommunerna måste hålla igen. Men man ska ha full på något sätt, kompensation till de välbeställda som ska få den här skattesänkningen. Jag tycker att det är ett konstigt beslut som regeringen väljer fattar. Det är viktigt att också berätta om helheten när det gäller indexering. Inflation är verkligen inte bra. Men vad som händer med människor som till exempel har garantipension eller studiestöd eller andra typer av ersättningar, då skrivs ju de här ersättningarna upp på grund av ökat prisbasbelopp och inflation. Och även skiktgräns. Det här gör ju att färre sjuksköterskor som har utbildat sig, specialistsjuksköterskor, behöver betala statlig skatt. Det här är ju inte ett beslut som regeringen har fattat, utan det här är ju bland alla våra system ett sätt att göra det på. Men jag tycker ändå att det vore väldigt klädsamt om Mikael Damberg också läste fördelningsprofilen i den här budgeten. Den är fantastisk i den bemärkelsen att den stärker de som har det allra tuffast. Vi fattar politiska beslut som gör att de som har och är mest utsatta just nu kommer att få mer resurser. Samtidigt som vi, jag har inte nämnt här, har ett stort högkostnadsskydd för de som har drabbats av de allra högsta elpriserna, särskilt då i södra Sverige. Ja. Vad säger du om det varken här med fördelningsprofilen då? Varken finansministern eller Sverigedemokraterna kan komma ifrån att det är er budget ni har lagt fram nu. Och där ingår en skattesänkning för välbeställda för Elisabeth Svantesson och mig med nästan 1000 kronor i månaden. I ett läge när hon säger att hon inte har råd att kompensera sjukvården och skolan. I ett läge där... Den fördelningsprofil vi ser nu, det är ju tack vare de reformer vi genomförde med A-kassan som ni nu har köpt, att man inte ska sänka A-kassan. Det tycker jag är bra att det faktiskt blir kvar. Därför att, att sänka A-kassan i ett läge där vi går mot lågkonjunktur. Jag noterar att du välkomnar en sak här i den här budgeten. Får jag fråga ändå till sist, en punkt som inte verkar så högt prioriterad i den här budgeten är ju klimatet. Ni har ju en stor besparing på klimatbonusen och ni skriver ju rent ut i budgeten att ni inte kommer att nå klimatmålen. Vad betyder det här för
för Sveriges trovärdighet i klimatfrågan. Låt mig säga någonting om klimatbonusen, det var ju också inslaget. Den beräknas bara i år uppgå till ungefär 7 miljarder om vi inte hade bromsat detta. Vi ser nu att elbilsförsäljningen går fantastiskt bra. Det är jag övertygad om att den kommer att fortsätta att göra. Men i det här mycket svåra ekonomiska läget, lägga 7 miljarder det här året och många år framöver på den här bonusen, det är inte rätt prioritering. Vad betyder det för Sveriges trovärdighet att ni inte når klimatmålen? Ja, men Sverige är och ska vara ett ambitiöst både miljö- och klimatland. Och det är vi. Och vi... Tack så mycket för det, Elisabeth Svantesson. Tack, Mikael Damberg. Och tillbaka till dig, Ulrika. Hej och välkomna till Aktuellt. Först ikväll ska det handla om den nya regeringens allra första budget. Ja, det är ju den budget som regeringspartierna har förhandlat fram med Sverigedemokraterna. Och så här såg det ut när finansminister Elisabeth Svantesson gjorde den klassiska budgetpromenaden för att presentera det man kommit överens om. Och alldeles strax så hör ni alltså Elisabeth Svantesson och Socialdemokraternas Mikael Damberg. Men först en sammanfattning av några huvudpunkter i den här budgeten. Och om vi börjar då med att titta på hela statens budget för nästa år så omfattar den 1137 miljarder kronor. Och här ryms alla kostnader och inkomster där väldigt mycket bara tickar på. Men sen så gör ju regeringar också omprioriteringar. Och här är några exempel på de största förändringarna i årets budget. Tillfälligt sänkt skatt på bensin och diesel 6,73 miljarder kronor. Ökat bidrag till kommuner och regioner 6 miljarder. A-kassan behålls och permanentas på sin höjda nivå 5,82 miljarder. Och så höjda försvarsanslag 5,17 miljarder. Några exempel på besparingar i budgeten är minskat bistånd 7,3 miljarder kronor. Minskat antal kvotflyktingar 400 miljoner kronor. Och dessutom så struntar regeringen i att genomföra det nya reseavdraget som riksdagen beslutat om och sparar därmed cirka 2,7 miljarder kronor. Och nu så blir det debatt om budgeten. Jo. Ja, det blir det, för nu så är ni då här bägge två. Välkomna hit. Tack så mycket. Tack. Och Elisabeth Svantesson, om vi börjar med dig, du har ju då beskrivit det här som en stram budget. Och om du skulle sammanfatta, vad är det du vill med den här budgeten? Jag vill göra två saker. Dels ta ansvar i ett läge som vi inte har haft tidigare med väldigt hög inflation samtidigt som vi går in i en lågkonjunktur. Då måste budgeten vara återhållsam så det inte blåser på inflationen. Det är viktigt. Samtidigt behöver vi ju prioritera det som är allra, allra viktigast just nu, att vända utvecklingen i Sverige och lägga resurser på försvaret, på polis- och rättsväsende och på välfärd samtidigt som vi stöttar hushåll på ett ansvarsfullt sätt. Och som finansminister då, vad är du mest nöjd med i den här budgeten? Ja, men det är helheten, att vi har fått ihop det med fyra partier som har förhandlat fram en bra budget och som jag också vet kommer ha stöd i Sveriges riksdag. Det var ju 13 år sedan tror jag, eller i alla fall 2009 kanske, 2010 som det skedde senast. Och det är jag glad för nu att vi kan veta att vi har en majoritet, särskilt i ett läge som är väldigt svårt. Mikael Damberg, tidigare finansminister och ekonomisk politisk talesperson för Socialdemokraterna. Vilken är din bild av den här budgeten? Jag tror att väldigt många är förvånade över innehållet i budgeten, därför att det är väldigt många löften som gavs i valrörelsen av de högkonservativa partierna och Sverigedemokraterna som inte finns med i budgeten. Så det blir en väldig skillnad på vad man sa innan valet och vad som nu kommer i budgeten. Och jag är mest orolig för att det här kommer att drabba välfärden. Vi ser stora behov i skolan, sjukvården och äldreomsorgen. Och vi ser redan nu kommuner som vittnar om att det här kommer bli nya besparingar på de här områdena med den här budgeten. Och jag menar att det är fel väg att gå när man är på väg in i en lågkonjunktur med sämre tider. Och jag menar att det är lite bortförklaringar från regeringens sida i det här läget när man säger att det är ett tufft läge. För det här tuffa läget visste vi om när vi gick in i valrörelsen. Vi återkommer alldeles strax till det. För hushållen så är det ju då relativt små förändringar i den här budgeten. Några som kommer att märka skillnad däremot det är pensionärer som jobbar. Och när det gäller då just drivmedelspriser så är debatten redan igång. Jag tänker på familjer med barn och sådär. Jag tror de kommer få det mycket tufft. För den som är över 65 år och jobbar sänks skatten. Men några andra sänkningar av skatten för privatpersoner blir det inte i årets budget. Har man kraft och ork att jobba så är det ett plus. Men en annan som är utsliten i vården,
jag kan ju inte jobba. Och därför tycker jag skatten för oss borde sänkas. Vi har ju slitit som sagt. Andra hushållsnyheter i budgeten handlar mest om att det inte görs ändringar. A-kassan ligger kvar på samma nivå och extra bidrag till familjer med bostadsbidrag blir kvar. Och så får den som installerar solceller på sitt hus ökat stöd. Bilersättningen i reseavdraget höjs. För den som har 4 mil till jobbet och tar bilen innebär det en höjning av ersättningen med ungefär 400 kronor i månaden. Den största enskilda satsningen i budgeten handlar om energiskatten som sänks. Men effekten äts till stor del upp av inflationen. Vid pumpen blir priset på diesel 41 öre lägre och bensinen 14 öre lägre. Alltså det är bedrövligt att det inte blev mer. Jag menar, de slog ju på stora trumman före valet med 10 kronor och 7 kronor. Och så blir det här, det är ju lite platt alltså. Ja, en av rösterna alltså om drivmedelspriserna, Elisabeth Svantesson. Du hör kritikerna idag som talar om att det inte har blivit så mycket av de där prissänkningarna som ni har pratat om. Vad säger du till dem som tycker att ni har lovat mer än ni har hållit? Nej, men jag förstår att man vill ha mer, och det är också därför som vi nästa år, eller 1 januari 2024, tänker pressa ner reduktionsplikten. Det kommer göra den stora skillnaden för den som är beroende av bilen. Det här är dock en av de största satsningarna i budget på 6,7 miljarder. Men jag förstår att många vill ha mer. Och olika partier lovade olika saker i valrörelsen. Men ni lovade upp mot 5-10 kronor i sänkt pris? Ja, Moderaterna sa ju både att vi borde pausa indexeringen. Nu gör vi mer än det, vi sänker skatten. Dessutom så tänker vi 1 januari 2024 pressa ner reduktionsplikten. Och det går ju helt stick i stäv med då Socialdemokraterna som vill ha den ännu högre. Vi har haft en extrem bränslepolitik i Sverige. Nu tar vi ett steg, vi lägger budgeten idag, tar nästa steg med reduktionsplikten. Och det tar 14 månader att få ordning på det här. Mikael Damberg, ett steg på vägen säger Elisabeth Svantesson när det gäller drivmedelspriserna. Annars är det ganska mycket i den här budgeten som kvarstår från den regering som var innan. Så att säga. Är du som socialdemokrat relativt nöjd med den här budgetpropositionen då från regeringen? Nej, det är jag inte. Däremot är jag nöjd med att man inte har dragit tillbaka den höjda A-kassan till exempel. För vi går mot en lågkonjunktur. Det betyder väldigt mycket för de grupper som riskerar att bli av med jobbet. Jag är också nöjd med att regeringen inte rev upp den stora pensionsreformen med garantipensionshöjningen vi genomförde som nu kommer att höjas vid årsskiftet igen. Och det är klart att det spelar stor roll för de grupper som har tuffast utmaningar. Men när det gäller bensin- och dieselpriserna så är det ju en stor blåsning. Sverigedemokraterna lovade 10 kronor vid pump. Nu talar vi om 40 öre eller 14 öre vid pump vid årsskiftet. Det är en väldig skillnad. Man kan inte säga att man genomför det man sa innan valet när man ser det här resultatet. Och det, jag tror tyvärr det bidrar till politikerfrakt. Att det får ner förtroendet för demokratin när man lovar så mycket innan valet som man sedan inte håller. Jag menar ju att vi gör väldigt mycket av det vi lovat, och det viktigaste vi lovade väljarna är att bara få ordning på Sverige. Vi har haft 8 år av en politik som en extrem drivmedelspolitik som gav oss världens högsta dieselpriser. Ni har förstört energisystemet, så jag tycker att man ska ha lite mer ödmjukhet i sin ton. Det var ju Mikael Damberg själv som var med och la ner kärnkraften, och det har drivit upp priserna på el i stora delar av Sverige. Det ansvaret måste man ändå kunna ta. Men jag är beredd att ta ansvar nu. Börja sänka drivmedelspriserna, kommer att se till att Sverige får ren och stabil kärnkraft åren framöver. Och jag hoppas att Socialdemokraterna kan också följa med på den resan. Det vore bra för Sverige, därför att vi behöver mer elproduktion. Mikael Damberg. Det var ju mycket löften på energiområdet också från regeringspartierna nu, där man sa att högkostnadsskyddet skulle vara på plats den 1 november. Vi är den 8 november, det är fortfarande inte på plats, och det blev inte alls som regeringspartierna sa att man skulle ha det. Man lovade att inom 100 dagar skulle det fattas nya beslut om kärnkraften. Det är ju inte där vi är. Jag ser fram emot att fortsätta driva en politik som bygger ut alla energislag i Sverige, tar vara på potentialen. Vi behöver få ner elpriserna, måste säkra industrins konkurrenskraft, och då behöver vi mer el. Men den här budgeten kan ju ingen med bästa vilja i världen beskriva som att man gör det man sa innan valet. Och det är det som blir det bestående intrycket av den här budgeten. När det gäller den ekonomiska politiken, Elisabeth Svantesson, så tillskjuter ni då 6 miljarder kronor i generella statsbidrag till kommunerna. Men från då Sveriges kommuner och regioner har man sagt att det behövs mer. När du har gjort den där avvägningen, vilket är skälet till att de inte har
fått så mycket som de har önskat sig? Dels får man mer, för man får också riktade statsbidrag på minst 4 miljarder plus ett par miljarder till. Men det är också det finns så, ändå en dipp där. Absolut. Och jag har sagt det, det sa jag också innan valet. Det är svåra tider och vi måste prioritera. Vad vi ser nu är att de här resurserna kommer att vara till stor nytta. Men jag har också sagt att vi har ett handlingsutrymme. Om konjunkturen vänder ordentligt i vår, att det blir värre än vad vi nu ser framför oss, då finns ett handlingsutrymme att göra mer. Men det man får nu då, tror du att det räcker? Men det är så här att det tror jag att alla behöver förstå. Just nu är det väldigt tufft. Vi går mot en vinter i ekonomin. Och det är väldigt tydligt då att varken hushåll eller företag eller kommuner och regioner kan inte få kompensation för allt. Det är viktigt att veta. Det kommer att bli tufft. Men vi ska göra vad vi kan för att underlätta, för att stötta för hushåll, för företag och för kommuner och regioner. Mikael Damberg, ni ska ju då ta fram ett eget budgetförslag. Kommer ni att göra samma bedömning som Elisabeth Svantesson och regeringen, eller ser du att kommunerna behöver ha mer pengar? Kommunerna kommer behöva mer pengar. Och det, kommuner och regioner låter ju lite nästan neutralt. Det handlar ju om sjukvården, det handlar om skolan för våra barn och det handlar om äldreomsorgen. Och vi vet att personalen där redan idag sliter. Vi ser att inflationen nu driver upp kostnaderna och kommunerna är ute och vittnar idag om att det här beskedet från regeringens sida kommer ju leda till antingen besparingar, uppsägningar eller höjda skatter lokalt. Och det kommer ju förstås att kosta massa pengar då. Vi ska jobba 2 veckor med vårt budgetalternativ, men bara en sån prioritering där jag tycker att regeringen har hamnat helt snett. Och det är ju att Elisabeth Svantesson föreslår den här budgeten att välbeställda, sådana som Elisabeth och jag, ska få i nästan 1 000 kronor i skattesänkning i månaden. 10 000 kronor nästa år i skattesänkning. Samtidigt som man säger att man ska vara återhållsam i kommunerna med välfärden, man ska vara återhållsam på arbetsmarknaden. Men varför ska då de mest välbeställda i samhället få nästan 10 miljarder i skattesänkning? Ja, det har alltså inte fattats några beslut om skattesänkningar. Men Mikael Damberg vet mycket väl att det handlar om nu att om man skikt gränsen då för statlig skatt, den skjuts upp på grund av att den räknas upp med inflationen. Precis som många ersättningar gör. Garantipensionärer kommer att få betydligt mer i plånboken på grund av inflationen. Studenter och egentligen alla i de här systemen. Men det som är viktigt här, jag tycker Mikael Damberg ska läsa fördelningsprofilen på den här budgeten. Den är fantastisk i den bemärkelsen att det är de som har det tuffast, de lägsta inkomsterna, som faktiskt får mest i den här budgeten. Och det är precis det man ska göra i ett läge när marginalerna är riktigt, riktigt små. Kort. Ja, det är ju tack vare att man behåller A-kassan. Det är ju vårt förslag som ni behåller nu som gör att det blir en hygglig fördelningsprofil i den här budgeten. Annars hade det inte blivit det. Det är alltså regeringens förslag just nu, ska jag bara säga till Mikael Damberg. Tack så mycket, Mikael Damberg. Tack så mycket, Elisabeth Svantesson. Tack. Er första då budget från den nya regeringen. Mikael.